I dagens video tänkte jag prata lite grann om min nya kamera. Sony A7C. Jag ska berätta lite grann om vad jag tycker om den och framförallt varför jag skaffade den. Mycket nöje. Hej och välkomna till min kanal, mitt namn är Tommy och jag hjälper dig att bemästra social media idag. Så dagens video kommer handla om kameror. Kameror är någonting som jag anser vara helt enkelt ett verktyg och ingenting annat. Jag tror att man kan ofta sätta alldeles för mycket fokus på vilken typ av kamera man borde ha. Medan jag har sagt vid flera tillfällen att har du ont om pengar och du inte har någonting bättre, filma med din smartphone. En iPhone eller en hyfsad ny Android-telefon kan göra att du får väldigt bra bildkvalitet. Ofta är till exempel smartphones begränsade av att de har en liten sensor. Men ett knep där är att du kan sätta upp lite lampor här och där och med tillräckligt belysning eller om du filmar utomhus med gott om dagsljus så kan du få väldigt bra bildkvalitet. Så pass bra bildkvalitet att de flesta människor skulle inte kunna se skillnaden på om du filmar med en smartphone eller en systemkamera. Jag har en lite längre video där jag pratar mycket om kameror, vad man ska tänka på när man skaffar en ny kamera. Om du inte har sett den så ska jag lämna en länk nedan i videobeskrivningen så att du kan se den. Jag har fram tills nu använt den här i 2 år. Det här är en Panasonic GH5, en så kallad Micro 4-3 kamera. Och vad jag menar med det är att sensorn på den här kameran har storleken Micro M4-3. Så om jag öppnar upp den här så kan ni se att sensorn är inte speciellt stor. Men för mina behov så har den funkat väldigt, väldigt bra. Och den här har väldigt många fördelar som gör varför jag har valt den här kameran. Till exempel den filmar i 4K 60 fps. Man kan filma då i slow motion. Jag brukar filma väldigt mycket produkter som jag gör recensioner på och då kan jag filma i slow motion i 4K. En annan stor fördel med en liten sensor är att du kan få riktigt bra bildstabilisering i kameran, vilket har varit en av anledningarna för jag har tyckt om den här kameran jättemycket. Men jag ville ändå ha en fullformatskamera och det är den här då. Det här är en Sony A7C. Den släpptes förra året. Väldigt dyr kamera. Någonting jag normalt sett inte rekommenderar för nya YouTubers. Och jag säger igen, ni behöver verkligen inte ha en sån här kamera för att göra bra videor. Det behöver ni definitivt inte. Så om ni kommer ihåg hur liten sensor det var på den andra kameran, så ser ni att sensorn i den här är mycket, mycket större. Så, vad är fördelen med att ha en stor sensor? Jo, det finns ett par saker. Det som var huvudargumentet för mig varför jag ville ha en fullformatskamera, det var att har man en stor sensor så släpper den in mer ljus. Och det här gör 2 saker. 1. När du filmar inomhus så behöver inte du lika mycket belysning. Du kan ha ett lågt ISO-värde. Desto mer man går upp i ISO, desto mer brus syns i bilden. Och de flesta människor kommer inte se skillnad om jag filmar med den här kameran eller med den här kameran. Speciellt om man kollar på YouTube där allting är komprimerat. Men jag bara kände att för min egen skull, bara när jag redigerar så gillar jag verkligen färgerna i en fullformatskamera. Men jag skaffade den här kameran mest för att det fanns vissa fördelar som jag ansåg att jag ville ha i mina videor. Så allting handlar egentligen om produktionsvärden, hur bra bilden är. Och som sagt, det finns flera fördelar och flera nackdelar med en fullformatskamera. En stor nackdel är att fullformatskameror är väldigt dyra, som jag nämnde tidigare. Objektiven är sjukt dyra jämfört med Micro 4-3 objektiv. Men sen är det någonting speciellt med Sony-kameror som jag har varit väldigt intresserad av att testa. Och det är framförallt bildkvalitet direkt ur kameran. Och när jag säger bildkvalitet då syftar jag på Sony-färger. Varje kameramärke har en egen vetenskap kring hur den hanterar olika färger. Till exempel hudtoner. Hudtoner är någonting av det svåraste som finns att filma med kameror. Vissa kameror kan ge en väldigt skev bild av ansiktet, vilket kan göra att det kan kännas lite onaturligt när man tittar på en video där inte färgtonerna ser rätt ut på ansiktet. Och faktum är att både med den här GH5 och den kameran jag filmar med nu, det är en Lumix G7, då måste jag säga att då har jag behövt att tweaka färgerna speciellt på hudtoner för det har inte riktigt känts
rätt. Och då ser det lite artificiellt ut och i min mening så tänker jag då att då kanske folk inte tycker om videon. Men sen finns det också en annan väldigt intressant sak med Sony-kameror och det är autofokus. På Panasonic-kameror är autofokus normalt sett hopplös. Den är, jag ska inte säga dålig, men definitivt inte bra. Den är så pass oduglig att jag oftast fokuserar manuellt. Vilket innebär att innan jag börjar filma så placerar jag mig själv där jag ska sitta. Sen så brukar jag ta fram min mobil, koppla den till min kamera. Och som ni kan se här har jag nu kopplat så jag kan se mig själv i skärmen. Och så kan jag trycka på att den ska fokusera på mitt ansikte. Det här är ingenting konstigt och jag har gjort så här i flera år. Men grejen med Sony-kameror är att autofokus på den här är helt fantastisk. Den scannar av bilden, den hittar ansiktet i bilden och dessutom ögonen, så den har någonting som kallas för eye tracking där den följer distansen till mina ögon. Så bilden blir oftast alltid i fokus. Vilket är speciellt nödvändigt när man filmar med en fullformatskamera. Då kan man få till den här bokeh, bakgrundsoskärpa. Och då hjälper det verkligen när man har en bra autofokus. Så det var också en stor anledning varför jag ville ha det. Mest tänkte jag just på det här med färger. Att den kan filma väldigt bra i mörker. Och det här med autofokus var också ett stort plus. Men den här kan inte filma i 4K60, vilket min Panasonic-kamera fortfarande kan. Vilket innebär att jag kommer faktiskt inte sälja den här eller ge bort den här, utan jag kommer fortsätta använda min Panasonic-kamera för B-roll där jag filmar produkter i slow motion till exempel. Så jag tycker fortfarande att det här är en väldigt bra kamera. Men det här kommer jag använda mest när jag filmar mig själv som ni ser nu. Och då tror jag det kommer bli riktigt bra resultat. De flesta av er kommer antagligen inte märka någon skillnad, men nästa video som jag kommer släppa på den här kanalen, då kommer jag använda den här Sony-kameran, så då får ni se nästa vecka hur bra bildkvaliteten faktiskt blir. Okej, det var allt jag hade för idag. Hoppas ni tyckte om den här videon och så ses vi förhoppningsvis i nästa video. Ha det sen då.